Hej och välkomna ska ni vara till en helt ny vlogg på min kanal. Jag myser min lilla vovve. Och sen... Jag vet att ni hör musik i bakgrunden. Jag spelar egentligen, men ja, skitsamma. Ja. Min huvudsteg. Vi ser. Det. Ja. Om du undrar vart någonstans jag är så har jag flyttat. Ja. Jag har flyttat till ett större hus. Så att... Hallarna är lite så att... Mamma är hemma. Jag har höstlov. Jag vet inte om ni har höstlov, men annars kommentera om ni har höstlov. Ja. Så blir det jättebra. Jag är lite hes och har lite hosta bara. Jag har snart gått med diesel. Det ska snart gå ut. Jag har liksom... liksom en rollspel. Bilen är liksom inte liten. Ja. Än så länge så är det jättebra att ta. Och där bort. Egentligen min säng där. Men Lena är så där uppe. Där har vi uppe Angry Bird. Och sen har vi hyllorna. Jag har hockeytoppis där. Men skitsamma, det är inte det vi är ute efter på vloggen. Vad gör du? Vad gör du? Nej, inte bita på tassen. Inte bita på tassen. Nej. Du får inte bita på tassen. Hör du det, gubben? Du får inte bita på tassen. Vänta lite. Nu är jag här igen. Ja, klockan är 09:28 just nu. Vad är det, Disse? Kom här istället. Och var med i vloggen. Om ni ger mig 10 tummar upp så vloggar jag när jag är ute och går med diesel och kanske busar mig han där ute. Så ge en tumme upp på den och likea. Alltså då, om ni gillar videon. Annars så har jag inget annat för mig. Om inte ni vill det så tvingar jag inte er. Men det borde vara jättesnällt om ni skulle väl göra det. Ja, vi bor på Vikhem, så ni vet. Ja, men det var allt för mig. Tack.
Han älskar. Titta här. Upp och stå. Ja, ställ dig upp. Upp och stå. Du. Give me five. Du. Han älskar det. Men i alla fall. Lämna en liten like och slå på notisklockan och ja, slå på den lilla röda knappen där nere. Så skulle jag vara väldigt tacksam. Ha en trevlig höstlov.